Kom igen nu, för helvete! Nu ger vi järnet. Vi hittar ett spår här, hjulspår. Det borde ju leda någonstans. Om vi kommer till ett hus eller en civilisation, då är det bara järnet och leta el. Var är huset? Ser ni husen? Det känns... jag vet inte. Vi måste bara trampa på här nu, alltså. Hur sliten man är nu. Vi måste bara gå. Ingenting. Plötsligt så öppnar upp sig en dal framför oss. En bred dal med skog på båda sidor. Den är gigantisk. Och inte ett symptom till civilisation. Det här känns inte bra. Ser ni något eller? Nej. Vi går på fel håll. Det är fel riktning.